välkommen att ytterligare se en film om naturvandringar. Den här filmen är från mars 2021. Och det är del 1. Det kommer en del 2 också. Vad ska man då säga om Mars i väderleksmässigt? Månaden har ju varit lite i vintertecken. Mot slutet av månaden så började våren så sakteliga visa sig. Detta är ju början på Mars och vi ser ju att det är fruset. Stararna har ju kommit och söker föda här ibland grästuvorna. Under mars månad så anländer ju allt fler fåglar till vårt land. Från dels Afrika och dels andra länder som har övervintrat i. Mindre flockar med starar har setts under hela vintern här. Men de stora flertalet av stararna som kommer på att anlända nu i början på mars. Det syns ju här att det har varit en kall natt och våtängarna har frusit till. En del is dör upp mot dagen. Men torpsviper har ju också anlänt i rätt stora skaror nu under mars månad. Och nu i början på mars så var det väl inte så mycket som de spelade, men det har ju ökat på sen under månaden. Då torpsviperna flyger runt varandra och man hör deras gälla skrik. Blandat med lärkornas sång så sjunger de in våren och det är ljuvlig musik att höra så tidigt på våren. Som jag sagt tidigare filmer så torpsvipan är ju en vardagsfågel. Sävsparven har ju börjat sjunga nu i mars månad. Sitter gärna lite uppflugen på en i träd eller en buske eller kanske i vassen där den gärna håller till. I ett snår så
höll två nötveckor till. Jag lyckades dock bara filma den ena av dem. Även de var lite i vårdagen här med drusa efter varandra upp och ner längs trädstammarna. Nötväckan är som bekant en fågel som kryper både upp på trädstammen och ner för den. Vilket den är ensam om. Och inte långt därifrån så satt sällspannen. Ja, de här lugna, fina morgnarna med spegelblankt vatten är ju väldigt underbara, fast det är kallt. Och ytterligare en sävsparv som satt en bit längre bort i en annan buske och också sjöng lite. Här ser vi att den springer ner för trädstammarna också. Både upp och ner för. Nötveckan har vi ju året runt i vårt land. Hävsparven har ju inte så mycket sång precis. Det låg rätt mycket svanar också ute på blankytorna här. Och de översvämmade ängarna höll ju mycket änder till på. Ändå var det ju gott om. De har ju inte börjat häcka nu så. Och sen tranor som ju nu håller på att flytta. Och gärna just samlas vid våtmarker. Efter en stunds vila så började de så småningom dra iväg. De ska ju vidare norrut. Och en havsörn kommer också inflygande över våtmarken här. Just för dagen här så höll det till 8 havsörnar.
och ytterligare tranor som drar iväg. Och här ser vi några stycken av havsörnarna. Och där som är havsörn, där samlas alltid kråkfåglar. Där kommer en tredje. Och en fjärde. Så att sammantaget så var det 8 stycken, men inte på samma ställe. Ja, det är härligt med våtängarna när de ser ut på det här viset. Då är det ett sprudlande liv på dem. Vilket man ser här. Det var massvis med fåglar här, ser vi här ju. Och där är ju tofsvipor också som flyger och spelar lite. De är svåra att följa med kameran för de är snabba och vinglar hit och dit. En vråk som också sitter en bit bort i ett av träden. Och blickar ut över ängsmarkerna. Sjöarna nu i mars, där har vi skäggdossingarna så sakta ligga anlänt. Och också börjat spela lite grann. Rastmåsarna är ju också en fågel som nu har anlänt i större antal i flera sjöar. Det är helt då vissa fågelsjöar. De ger ett väldigt liv och sjön, de har skattmåsarna. Och här ser vi en skäggdocking som hade spärrat ut kameran. Här ser vi dem. De reser sig gärna upp mot varandra och ofta har något i sin näbb när de har hämtat i sjön. Rågåsen som också håller till i de flesta sjöar. I större eller mindre antal.
Och även i parkerna i städer och mindre vattensamlingar. Nyporna, flera stycken. Knipan är också en fågel som hanarna spelar på sina honor med nickningar på huvudet och jagar varandra. Men just här så var det mest födosök som gällde. Här ser vi de dyker ner. Och äggdottningen blir kvar och håller på med sina huvudristningar. Det här är ett grågåspar där en han och kona, en av dem ligger på något boverkade som. Tålstraken är ju fortfarande kvar här nere i södra Sverige, men den kommer ju att försvinna nu allt eftersom. Vi har ju inte den på sommarhalvåret här. Och här är skäggdockingarna igång igen. Detta är ju då en ung skäggdocking som inte är riktigt. Ja, det har inte växt ut en krage riktigt på den. Såg vi den åt en fjäder, den gör ju det för den lever ju på fisk och fjädrarna hjälper till och
kapsla in benen i fisken. En skal som sitter in i trädet här. Nu har du börjat slå ut knopparna lite på videt. Och det är väl bara frågan om någon vecka till så kommer de att lysa gult och dra till sig mängder av insekter. Vi har mer kommit till Delamars nu och återbesök på båtängarna. Dit gravvänderna gärna håller till. Den håller ju även till i sjöarna, men den tycker om båtängsmarkerna. Och alltså, trivs den tillsammans med torrsviporna. Fortfarande en bit in i mars så skjuter det på morgonen. Och detta är ju tidigt på morgonen när det ser ju ljuset här i vattnet. Så att det är lite morgonstola. Torrsvipan håller sig ju ganska lugn. Det är för kallt och nu. Det är till och med fysiskt lite is och doftar på huvudet. Storken har också använt till sitt bo ute på ängsmarken. Den kommer troget varje år och häckar i det här boet. Det är ju perfekt. Den har ju ängen, råtängarna utanför framför sig och där finns ju gott om grodor och mycket annat att äta. De tar ju även en och annan fågelunge med storkarna. Ett gäng med sval som drar förbi här. Disigt, de här tidiga morgnarna är ju lite disiga och det syns ju i kameran här. Även nu så var där gäng med starar som letade föda i det frusna gräset. Även en skrattmås som inte är utfärgade nu.
Låtarna håller också till lite i ängsmarkerna. Träffade även på en steglitz. Och just i mitten av mars så faktiskt hade någon enstaka flödesärla också dykt upp. Det är ju inte så tjock is som man ser att emellanåt så bär den inte ens flödesärlans vikt. Jag vet inte riktigt vad som den plockar i sig här, men det verkar som det var någon fluga av något slag. Och så plötsligt så skräms de upp tofsvipor och starar och hela luften är fylld av dem. Södersärlan blev dock inte uppskrämd utan fortsatte att springa på isen och picka i sig någonting. Till glitsen igen. Jag fick bara korta filmstumpar för den. Den satt inte stilla länge. Storspoven har ju också anlänt till nu i mars månad. Och man hör när det blir lite varmare dagen så hör man hur den drillar på över ängen. Annars så går ju morgonen i ett lugnt tempo tills att solen har börjat värma.
Ja, det händer ju mycket i naturen nu under våren. Mars, april, maj och en bit in i juni. Men är det precis som det alltid blir tyst. Man ser inte så mycket fåglar längre. Mitt i sommaren är det som att det går på farlågan. Men nu börjar ju en hektisk tid för att alla djur ska ju sätta avkomma till världen. Det gäller fågellivet såväl som däggdjur och insekter. Även växterna som är nu utgången allt mer. Träd och buskar slår ut och blommor börjar dyka upp lite bakom. Och tranor syns ju lite här och där i våtmarkerna. Och även skedänderna har ju nu börjat anlända. Vi ser ju två skedänder här framför tranorna. Och krickor som sagt som är runt om den. Avvanden och skedanden kan på håll man förväxlar, de är rätt lika. Och storspoven här igen som med sin krökta näbb försöker hitta någonting ätbart. Det är ju rätt mycket mask den lever av, storspoven. Och just de här dåtängarna är ju mjuka ängsmarker som den nog har lätt för att sticka näbben ner i. Och sen är den känslig ute i spetsen på näbben så att känner den någonting som rör i som är maskligt och liksom suger den där i sig. Har ju tyvärr minskat en hel del i hela Europa. Så och i vårt land finns ju inte så mycket av det numera. Men fortfarande, tack och lov, så ser vi den fortfarande i våra våtdämsmarker. Där den med sina vackra drillar. Och sitt letande av efter föda ger oss njutning.
kindade gäss har vi ju myckenhet av under hela vinterhalvåret. Och en stor del är kvar även på sommaren här. Vissa antal flyttar ju norröver även de, men de har ju senare år allt mer börjat bli kvar i de södra landsändan och häckar här, vilket har ställt till med en hel del bekymmer, speciellt i stadsparker och andra anläggningar som golfbanor och dylikt, där det kan bli för mycket av deras avföring. Ett par tranor ute i Sästubb som var på flyttning gjorde en paus. Då har vi förflyttat oss till en mindre vattensamling, ett slags våt mark även detta, för att det är mindre format. Och där höll ju också en del fåglar till. Kågäss som vi ser här. En skarv. Och snatteränder. Och knölsvanspar som byggde bo. Jag förstår mig inte på dem riktigt. Det verkar som de byggde på varsitt ställe. Det är ju till och med två stycken skarvar. En som sitter med vingarna utbredda, vilket de ofta gör. Och snatterhanden och viggen som tycktes fakta tycker för varandra ett slag. Viggarna dyker, men snatterhanden här, då ser vi den kommer inte ner, den flyter som en kork. Det är mer anstränga sig för att få tag i någonting. Därför håller den gärna till på lite grundare vatten. Även glädjande att se en gråhakedocking där. De låg här och flöt tillsammans med viggarna. Svår att hålla i kamerafältet. Den tyckte ta förmåga och hela tiden flyta utan om. Ser vi snattrande och gravande och gråhakedocking tillsammans. Viggar är här ju som en hel del. Den vackra knölsvanen som med värdighet flyter ut på vattnet här. Jag är något stolt över den här svanen.
näsänder, ett par skrakar, och över detta flyger en blåda. Det blir skrakarna igen och två gräsänder. Ett par skrakar, hanor och honor. Yes, så kommer vågan över här. Och lådan som fortsätter sin jakt över ängsmarkerna och åkrarna. Jag ser den ofta just så flygande över ängsmarker och åkermarker. Så flyger den upp lite högre och sen så dyker den neråt igen. Doppingen håller ju gärna till i mindre vattensamlingar som inte i stora sjöar utan gärna i, på mindre vatten. Har vi den andra svanen som kvar på bot och putsar sig. Torsvipanden är ju svår att följa, den far hit och dit och upp och ner, så det är snabbt går det. En stare som sitter och sjunger i buske. Storskaken igen, ja. Thank you.
gammal hona. Det är ju vacker and, även den. Det förekommer i vissa sjöar i hundratal där de tillsammans fiskar och där gravanden finns. De två har två helt vitt skilda födosök. Gravanden är väl mer till att söka i ytvatten och så, medan storskaken är ju en ren fiskare, äter bara fisk, ål och dylikt. Gravanden är väl mer att äta från vatten och utan mindre djur och fröer och sånt. Ja, då var det lite grann av vad Mars hade att bjuda på i början på den här månaden. Jag har ju även lagt ut en film som heter Pulken, där jag mestadels bara tranor. Den är ju också filmad i mars. Titta gärna på den med, och så tackar jag för att ni tittar på den här filmen, och det kommer en del två också framöver. Tack ska ni ha.